Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra sist att lämna cheeseburgarna. Mm, det ska ju bli väldigt intressant. Ja, det kan man verkligen säga. Ja, så vi tänker att vi ska ha 20 cheeseburgare totalt då, som har 10 stycken var. Kommer vi liksom kunna trycka 10 cheese? Men 10 cheese är inte så mycket egentligen. Det är ganska mycket. Ja, det är så små, så jag vet faktiskt inte. Så tärning kommer oss här. Ettan, det kommer jag då. Så slå jag en etta så måste jag äta mig. Och det måste väl jag också göra? Ja, slå du en etta måste jag äta mig. Ja. Och sen på tvåan så är det att, då är det violarna. Trean, då får man ta bort den. Om jag får tre så kan jag ta den och Linneas. Så hon får bort den, men jag behöver inte äta den. Så det är liksom, det är win-win liksom. Exakt. Och sen fyran som vanligt att man står över. Och sen femman är att man får välja hur många den andra ska äta. Men finns det någon maxgräns då? Eller hur ska vi göra? Nej. Eller ja, alltså. Man får ju ta det med lite liksom. Man får tänka lite logiskt. Man kan inte bara, jag får fem och bara, Viola, ät dina 10. Jag äter upp alla. Det går inte. Nej. Man får tänka lite logiskt. Och sen sexan då, det är ju att äta allt, men då blir det 2 stycken då. Och vi har gjort lite nya för att det är bara vi här idag, så det blir lite twist. Men blir det att man ska ha 2 av sin egna eller ska man ta en av båda? 2 av sin egna kanske. Ja, man känner ju ingenting. Ja, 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 ja. Ja. Men nu så måste vi gå och köpa de här cheeseburgarna. Och jag tänker att det är lite, det vill man ju inte. Såhär. Man vill ju inte sitta drive och bara 20 cheese. Naturella cheese kommer vi ha. Naturella. Precis. Så vi tänker att vi spinnar. Ja, det står ju Linnea versus Viola. Men den det blir, den får sitta drive, den får sitta. Ja. Alltså, det känns som det kommer bli av. Det kommer bli Viola, jag vet det. Jag vet inte. Jag tror det är Viola. Yes! Yes! Det är nog fel, det var ju riggar den där appen, jag lovar. För bara det gång vi gjort den här videon så blir det jag. Vi drar. Ja, nu är vi Donken Driven. Ja, det är vi. Och nu är det 20 cheese. Alltså det är inte så mycket att beställa egentligen. Nej, det är inte så mycket. Det är inte så dyrt heller. Alltså. Det är 250 kronor typ. Ja. Det känns lite pinsamt att bara 20 cheese. Hej, jag vill ha 20 stycken cheeseburgare. Naturella, kom ihåg det. Naturella. Det är jätteviktigt. Ja, just det. Det är jätteviktigt. Det känns inte lika gott med massa... Nej, jag tycker inte det. Alltså vi tar naturella. Och det är många där inne också, så att det lär ju ta tid. Tada. Hej. Jag vill beställa 20 naturella cheese. 20 stycken naturella cheese? Ja. 20? Ja. Ja, 20 naturella cheese. Någonting annat? 2 drycker. Ja. Ja, 2 drycker också. Ja, vilka drycker? Cola. Yes. Det var bra så. Ja, det var bra så. Tack. Som ni ser framför oss har vi våra 20 cheese. Ja. 10 var. 10. 10. Ja. Och sen hittade vi ingen riktigt eller vanlig tärning, så vi fick gå på köpen. Och det här är någon Sverigetärning. Sverigetärning. Det är ju inte siffror utan olika Sverigesymboler. Men jag ska gå igenom vad vi kom fram till. Då har vi Linnea, du får vara dalahästen. Sen jag får vara en älg. Nummer 3, alltså ta bort, det är det trollet som finns. Sen att man ska stå över, alltså 4, det är midsommar. Femman, det är, man ska välja hur många man ska äta, det är Sverigeflaggan. Och sen 6an, 2 stycken är vikingen då. Okej. Vi får försöka komma ihåg där. Ja, okej, men jag köper en gång. Vad var jag då? Dalahäst, du var älg. Midsommar, stå över. Men jag är så hungrig. Jag var inte hungrig ens. Viking. Nej! Du kör all in på 2 stycken. Ja. Av mina egna. Eller hur blir det? Ja, där. Efter ja. Det är 2 av egna. Troll. Då får jag lägga bort. Då får jag ta bort dina. Ta bort en från mig. Ta bort en. Och då, den här är inte med i spelet mer. Ja. Så där får jag spara i kylen. Jag skojar. Så va, det går ändå för mig. Alltså, det kommer vara jättemycket. Men vad dumma. Just det, kör vi med straff. Ja, det är klart. Det tycker jag. Och den som förlorar får inte straff då. Och sen när vi kom fram i driven, han bara, är du säker att du ska ha 20? Så han ville verkligen dubbelkolla. Han sa det 4 gånger. Och sen ska vi betala bara såhär, då är det 20 ni skulle ha. Han måste säga, ja. Men 20 är inte så många. Skulle man vara en familj och beställa 20? På 5 pers, då är det ju 2. Nej, är det 4 år? Och det är inte så mycket. Alltså, då. Ja, jag har ätit upp en, så ska vi ta nästa. Ja, oh, jag fick den här mina vikingar. Mm.
Är du klar? Bra jobbat, Viola. Då var det bara att slå igen. Nej, tänk vad ska du få. Viking igen. Okej, nu slår vi. Dalahäst. Det är jag det. Ska jag äta den av dig då, eller hur blir det? Ja, det ska det. En till. Då får jag slå. Troll! Ta bort den! Ja! Men hittills, jag har 10 kvar. Och hur många du är kvar? 6 stycken, så det går ju ganska snabbt ändå. Mm. Ja, är du klar? Mhm. Bra jobbat. Tack. Nu ska du slå igen. Åh, men jag blir mätt. Snälla, snälla, snälla. Yes! Vad hände? Vad blev det här? Nu får du plocka bort den. Av mina egna. Av vilken du vill. Men du vill ju ha kvar dina. Men vill jag det? Nej, men... Jo, jag får ju göra så här. Så nu är det 3 som är borta ur spelet. Men vi behöver inte äta dem i alla fall. Okej. Okay. Kan jag få äta dem en i alla fall? Ell, du ska ta den här. Yes! Hur många har du kvar nu? Du har bara 5 kvar. Jag har alltså tagit bort hälften av mina cheese. Vad gott. Mm, men de bara tar det som du sa. Eller hur, visst var de inte torra? Men det är ju inte att slå. Ska jag slå nu eller? Slå nu. Ja. Medan Linnea äter den så slår jag. Hoppa 2 till troll. En dalahäst. Nej! Jag kommer typ inte klara om inte mina alltså. Jag börjar redan bli jättemätt. Mm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fy fan, det är ganska jämnt ändå. Jämten är ganska jämnt. Det är väldigt jämnt, så att vad som helst kan hända. Okej, men jag slår. Sverige? Vad är det? Vad är det? Jag tror att jag får välja vad du ska äta. Men snälla. Okej, jag ska vara jätte... Snäll. Ingen. Ingen. Sa du det? Ja, du behöver inte äta någon. Vad snällt. Eller får jag välja mig själv? Välj hur många någon ska äta, men då väljer jag att jag ska äta en då. Men det kan man välja. Tycker jag att för Sverige då är det alltså för att välja allt, tycker jag. Precis. Att jag kör en till, ja. Så mycket. Ja. Men jag vill ju vinna. Åh. Oh, är du jättemätt? Jag är jättemätt. Är det min tur att slå? Det är din tur att slå nu. Ajajaj. Okej, vi hoppas gå ett troll nu då. Yes, jag fick ett troll. Nu får du åka bort. Jag tar bort den av dig eller det. Lägg den bort. Älg. Det är mina. Jag kände på. Bra. Vilken är du på nu? Är det tredje? Ja, det är min tredje. Okej, jag slår på en gång också då. Kom igen, troll, troll, troll. Yes! Yes, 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 yes. Alltså jag har bara 2 kvar nu. Men det går ganska tungt för dig. Det går väldigt tungt. Jag kan inte ge upp istället för att käka den här. Men nej. Tror du det här är min 5:e cheese? Jag vet inte, jag har aldrig ätit 5 cheese förut. Kör det. Men det är fortfarande mycket värre att äta en tårta. Ja, det här är ändå bara mat. Jag tycker inte att det är så farligt. Man blir ju typ inte illa på, man blir ju såhär, åh. Det är din, är det min tur? Det är tur? Din tur, jag slog nej. Nej, det är inte min tur. Snälla, ett viking. Vad är viking? Du ska ta 2. Av mig själv? Jag kan ju inte hoppas på viking. Jag vill säga. En älg. Jag vill inte ha någon mer. Men du får ju tänka att jag har en kvar nu. Jag vet, så det här, det var ändå bra. Åh gud, nu kan det vara slut. Men du har mina, alltså du har... Hur många är kvar? 6 stycken, men jag har en kvar. Helt sjukt. Ska jag slå nu också, eller? Ja, jag slår. Vad ska du ha då? Vad ska du ha för att jag ska vinna? Älg, viking. Ja, älg eller viking. Nej! Men jag orkar inte en till, ja. Men då är jag fast nu, jag äter inte den. Nej, du men kommer ju förlora, då ger jag upp. Jag måste äta upp den här, ja, för att jag ska vinna. Alltså nu fick jag en älg. Men grejen är att jag har ju en cheeseburger kvar, äter den förlorar jag, ger jag upp och förlorar jag. Mm. Jag tänker inte äta. Nej, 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 nej. Nej, det förstår ni. Åh.
Men jag kände, alltså jag kände att jag hade en riktigt dålig start. Alltså jag började inte på toppen, om man säger så. Alltså jag hade så tur. Ja, jag fick ju den där vikingen i början, så det var en väldigt dålig start. Mm, men jag ska bara döpna sen jag vunnit. Åh, jag är jättemätt. Hur många har du ätit? Är det blir min fjärde. Det är ganska lagom. Ja. För en sån här bil, tycker jag. Det är ganska bra. Det är inte så mycket, egentligen. Mm. Inte 4 cheese. Nej. Då har vi 10 cheese kvar, som ingen kommer äta. Är det 10 kvar? Kolla, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej, det var cheese. Nu måste jag göra det. De får ju spara, du får frysa in dem. Du kan göra ett test hur länge håller sån här kylen. Får göra det. Men om du ska kyla, alltså... Men tror du ska äta det här till lunch och middag nu? Tryckan här varje dag. Du har ju mat för en hel vecka. Du kan ju leva på cheese och äta video. Ja! Sista tuggan. Sen har jag förlorat. Och jag står som segrare. Ja. Bra jobbat. Mm. Nej men, ja. Alltså det gick ju ändå ganska lätt för att vi fick ju ta bort många av, jag fick ju käka väldigt många också, men för dig måste det laga, och nu var jag så hungrig och slickade väldigt mycket lagom. Cheese. Det är helt perfekt. Det kan inte bli bättre, jag hade tur med mig. Du är ju vinnare i den här videon i alla fall. Du blev lagom mätt och vann. Alltså det är så här sjukt. Nu är du äckligt mätt och har förlorat liksom. Ja, det är liksom inte så roligt. Ja, men det var det. Vi har lite cheese kvar. Ja. Då frysa in dem då. Han får göra det. Ja, men jag tänker att jag tänker att jag funderar på ett straff och sen så återkommer jag till er. Nu har jag funderat på ett straff och det här var väldigt svårt att komma på. Okej. Okay. Så jag har valt någonting som är väldigt bra för mig faktiskt. Okej, okay, ja. Det är bra. Mm, och det är att du ska fixa en buffé eller köpa ett mejl med massa goda saker. Mm. Så här glass, choklad och dricka liksom. Alltså massa grejer tänker du? Massa grejer. Okej. Okay. Du måste betala för. Okej. Okay. Så jag känner att då gynnas jag av det väldigt mycket. Ja, det är faktiskt ganska bra för mig också. För att jag slipper ju göra något jätte hemskt. Så det var ganska skönt. Alltså vi brukar ofta ha väldigt fysiska utmaningar. Utmaningar eller så, vad ska man säga. Vi brukar ju ha ganska så här fysiska. Att man ska klättra på en vägg eller. Ja. Ja, men. Nu blir det något lite enklare. Ja. Och som gynnar mig liksom. Det låter bra då. Får jag åka och köpa lite sådana grejer? Ja, jag sitter nu i bilen och jag tänker att jag ska köpa något som hon sa. Någon så här kakor, glass. Om någon dricka, om någon mer kanske. Någon godis eller choklad kanske. Ja, men jag drar till affären för att se vad det blir. Okej, så det var det här jag köpte till Linneas buffé. Så jag tänkte att jag ska gå och lämna det här till henne nu. Här kommer din buffé. Wow! Tack så mycket, Viola. Och sen även... denna. Så jag hoppas jag ändå har valt ganska bra saker. Jag tycker det var väldigt bra grejer. Jag tycker att den här är bästa. Ja, jag tänkte på den. Den var bra. Ja, men jag tycker att det är en bra blandning. Ja. Tack så mycket.